Hej, jag heter Rickard Lundgren och eh, jag har fått frågan om jag skulle vilja tala lite över två stycken nådegåvor som den helige Ande använder i våra liv och ger oss att kunna använda oss av. Eh, viktigt är att förstå att nådegåvorna är knutna till Jesus, det är han som delar ut gåvor. Eh, och Anden är ju ett med Jesus och man kan också säga att anden ger gåvorna. Eh, och Jesus är den som döper i den heliga Ande och Jesus är kärleken. Och det är väldigt viktigt när vi pratar om nådegåvorna att vi tänker och förstår att de används i kärlek till människor runt omkring oss för att betjäna dem. För att lyfta dem, för att härliggöra Gud och hans makt och kraft ska bli stor och känd och till och med skapa Guds fruktan. Men nådegåvorna är inte till för att jag ska ha ett coolt kristenliv. Nådegåvorna är inte till för att jag liksom ska ha en liten extra piff på gudstjänsten eller på konferensen. Utan de är verkligen till för i mötet med människor och gärna de som inte alls vet så mycket om Jesus eller tror på honom ännu. Jesus själv använde nådegåvorna i mötet med människor som ju inte alls var kristna när han gick på den här jorden. Och det är de här nådegåvorna, de sakerna vi såg att Jesus, och vi ser i Bibeln att Jesus eh, gjorde och använde sig av, som vi också sen hittar i, i att eh, de första lärjungarna också fick vara med och göra dessa saker. Och det är fascinerande hur vi kan få vara med och göra övernaturliga saker för att Guds namn ska bli förhärligat, för att människor ska få respekt för Gud och för att eh, de ska komma till tro. Eh, de två nådegåvorna jag då fick tilldela att, att nämna lite extra om eh, det är ju då kraftgärningarnas gåva och också eh, trons gåva. Eh, om vi börjar med kraftgärningens gåva så, så står det i en del engelska översättningar miracle, alltså ett mirakel som sker. Och, och det är, kan jag ibland flyta ihop det här med att kunna hela människor i Jesu namn och att gåvan att hela ibland eh, kännetecknas som om det vore ett mirakel som sker när någon blir helad från sjukdom. Men det verkar utifrån Bibelns sida och det ord som används att eh, det här är mer ett underverk, eh, ett sådant mirakel. Eh, och att det liksom inte handlar så mycket om ett fysiskt helande eller ett själsligt helande utan att det handlar om ett underverk som sker där man blir väldigt förundrad över det som sker. Till exempelvis när Jesus kommer gående på vattnet till lärjungarna. Då får de så stor fruktan att de vet knappt om det är ett spöke eller om det är Jesus. Petrus misstänker att det är Jesus, och han säger, om det är du Herre, så ber mig komma ut till dig. Och då delar alltså Jesus med sig av eh, denna eh, mirakelgåva, eh, detta kraftgärningens mirakel, underverk, så även Petrus går på vattnet. Och många av de som har gjort en stor poäng över att Petrus sen sjunker en stund, och sen går han igen med Jesus. Men jag tycker det är häftigt att Jesus, att Jesus säger bara, kom till mig, och så går Petrus på vattnet. Så jag gör inte så stort nummer av att han sjönk en liten stund i mitten där. Snälla någon, han är ju människa. Poängen är, han fick uppleva hur kraftgärningens gåva fungerade in action i hans liv. Och det här gjorde ju att han blev styrkt i tron att Gud har möjligheter och att Gud kan använda honom på fantastiska sätt. Så när han och Johannes eh, senare ser en man så tror jag att han är Inspirerad av till exempel det här att han fick gå på vattnet. Det som sker där när han ser den lame mannen är egentligen ett helande under. Men senare sitter Petrus i fängelse och då sker ett otroligt mirakel, ett underverk. Hela fängelset skakar och alla bojor lossnar och Petrus är hur lugnt som helst. Och, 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 och en ängel kommer och tar ut honom. Nu ska jag korrigera mig, nu blandar jag lite grann med Paulus och Silas. Det var inga bojor på Petrus och det var inte andra bojor som lossnade. Det var Petrus som fick ledas ut på natten av en eller två änglar som befriade honom. Ja, det här är ju kraftgärningar som är helt otroliga. Och I det gamla testamentet fick Moses utföra kraftgärningar, Elia, Elisa, Simson, många fick göra det på olika sätt och vis. En riktigt häftig kraftgärning är ju när, när Moses håller ut staven över Röda havet och det delar sig och står som två väggar. Så att det här är också Någonting som vi kan se i det gamla testamentets eh, historia. Hur Gud kan manifestera sin kraft och härlighet för att hjälpa människor eh, i konkreta situationer där han anser att det behövs. Viktigt är ju att tänka på att det här är någonting som han råder över. Det här är någonting som han bestämmer. och Han vet bäst när det ska ske. Vi kan be om det och vi kan eh, vända oss i tro till Gud. När vi ser att det behövs. Men, men vi kan aldrig vara 100% säker på om det kommer ske. Utan det är en gåva av nåd som vi inte förtjänar. Och därför kallas det för nådegåva. Eh, charian på grekiska. Och Det eh, betyder liksom ja, men julklapp för att säga det på ett svenskt sätt. Eh, som vi inte alls har gjort oss förtjänta av men som delas ut av Guds godhet och kärlek och omsorg och nåd. Eh, kraftgärningar kan vara av annat slag också eh, och, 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 och vara eh, speciella i sin karaktär. Det behöver inte alltid vara så maffigt och stort. Eh, det kan vara eh, i, i mindre skala men fortfarande skapa den här effekten som, eh, som, som eh, vi ser där i, eh, i eh, Jesu promenad på vattnet och Petrus promenad på vattnet. Till exempel så, så låter Jesus Petrus hitta en fisk med peng i munnen och det verkar ha varit en värdefull peng för det räckte för att betala skatten. Det här är ett underverk som inte ska kallas för helande utan bara ett mirakel. Det finns många olika exempel. Jesus talar till fikonträdet för att de ska få ett tecken och så vissnar det trädet mitt framför ögonen på människorna där och då. Eller om det var dagen efteråt som de passerar och ser att det är verkligen helt visset och kört med det här trädet. Och Jag, jag, jag fascineras över att, att Gud är så lite dramatisk. Att han, att han vill verkligen bevisa sin existens och sin kraft och, och så, med saker som vi känner till inte är möjliga, men som helt plötsligt blir möjliga. Jag har ju då rest till Albanien som ung människa. Jag var bara 18 år och åkte ner till Albanien. Och jag kunde inte språket, men Gud gjorde ett under. Så att när jag var där på mitt första besök efter några dagar så märkte jag att jag talar ju albanska. Det var helt konkret. På morgonen så hade jag albanska ord i mitt huvud och kunde tänka på albanska. Jag tog upp en tidning. först tyckte jag bara var konstiga bokstäver, de har bokstäver med prickar över som inte vi har, och de har krok under set och så här. Men så läste jag texten en gång till och helt plötsligt fattade jag alltihopa. Och det här var ett, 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 ett kraftgärning, ett mirakel Gud gjorde, så att jag kunde berätta för jättemånga människor i Albanien, eh, eh, i slutet på 80-talet, början på 90-talet, varför jag talade deras språk. Det är för att Gud älskar er och för att han vill att ni ska nås av hans kärlek och hans eh, eh, fantastiska vilja för ert land och ni ska komma i tjänst för honom. Eh, det var ju väldigt enkelt att evangelisera på den tiden. Jag åkte bara runt med min bil och ställde mig på taket och ropade till folk, kom hit ska ni få höra för jag pratar ert språk. Eh, sen var det inte jättemånga som kom till tro, men de fick det här otroliga tecknet och myndigheter blev fascinerade och jag fick göra tv. och... Och de jag bodde hos var oerhört fascinerade hur jag från en kväll till en nästa morgon började tala albanska. Eh, och jag har även liksom fått en dialekt som hör hemma i norra Albanien. Det är ju ganska otroligt. För att, eh, det är en, en liten dal där, och där man eller ja, några dalar och några berg där man pratar så som jag pratar albanska. Och när jag då använder det albanska språket idag så blir det ju väldigt tydligt för albaner fortfarande att men, hur kan du prata just den dialekten? Du har väl inte varit där? Och det har jag ju varit, men, men de förstår ju själva att man bör ju vara uppväxt i Skåne för att tala skånska. Eh, det är väldigt svårt att få till annars. Men, men, men likadant så talar jag dialekten som man gör i den här dalen. Då, va? Och Jag var nere i, i Borgholm här för några månader sedan i Pingstkyrkan och hade möten och det var en albansk familj med där och de har tagit med släktingar inifrån Kalmar som ville komma och de visste om att jag talade albanska och ville testa det här och lyssna till det här vittnesbördet. Men jag blev ju nästan chockad när jag hörde dem prata för de har ju den här dialekten uppifrån norra Albanien. Så jag blev helt paff och, och, och började fråga dem hur, hur, hur kommer det sig att ni att ni kan prata, att ni har kommit hit och, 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 och ni är troende och, och ni har den dialekten och är inte alla muslimer där uppe och så. Och då berättar de ju då hur de kommer från den här eh, dalen Gomsice och hur eh, deras syskon var de som evangeliserade hela dalen och berättade om Jesus för alla människor. Därför att deras syskon var med på barnmöten som hölls i början på 90-talet, där två stycken personer från ett annat land var där och berättade om Jesus under tre barnmöten. Det var jag och min fru. <laughs> ja, du förstår, jag blir så tacksam. Tänk att höra vad som har skett 30 år senare, hur de små barnen vi berättade för, om Jesus till hur de sen i senare generationer har berättat för andra syskon och andra yngre människor och dalen har kommit till tro på Jesus. Det var ett, ett kraftunder att jag fick språket och det gav möjligheter på många sätt och vis. Och Likadant går Gud vi vidare och gör mirakler. Jag var med om i, i, i när det blev krig mellan Serbien och Kosovo Eh, att eh, vi var ifrån albansk sida uppe och, och delade ut bönsoppa i ett kosvalbanskt flyktingläger. Och vi hade alldeles för lite bönsoppa med oss och eh, jag vet inte idag om det var två eller tre dagar de inte hade fått mat men de var, ju, de var ju helt desperata. Så kvinnor och barn fick ställa sig, och speciellt barnen då var de man prioriterade, och så slevade vi upp eh, fem, sex pastorer bönsoppa till dem i varsitt led. Jag hade minst 30-40 människor framför mig och jag såg ju att min soppa började ta slut och att jag liksom närmade mig en, en kvart som var kvar i 10 hinken. Så då ropade jag över till de andra pastorerna, har ni soppa kvar? Nej, det är slut för länge sen i bilen. Ja, men hur gör, ni, hur gör vi då? Och då ropade de bara tillbaka, säg Jesus och titta inte ner i hinken. Det var det de hade gjort. Men jag tvivlade, jag kände att de menar att det ska ske ett bröd under. Det är inte möjligt. Det är bara Jesus som gör sånt, och, när han var här, och jag kommer aldrig kunna klara det här. Och, och jag valde att inte titta ner i hinken, utan för varje slev jag eller, la upp då, till de här människorna som stod framför mig, så sa jag Jesu namn, Jesu namn, Jesu namn. Och jag kände ju att vikten var densamma, och jag fortsatte att sleva, i Jesu namn, Jesu namn, till sista personen hade fått, och då var det fortfarande typ. En och en halv, två liter kvar i hinken. Och Detta var ett kraftgärningsmirakel. Eh, det är inte säkert att alla de som fick soppan där förstod vilket under det var. Men jag förstod det och var djupt fascinerad över det som hände. Och jag skulle kunna berätta om så många andra liknande kraftgärningar som Jesus har gjort. Eh, på olika sätt och vis. Och den här nådegåvan som den heliga Ande låter komma i funktion med kraftgärningar i våra liv. Men nyligen så, så hade jag gått mission en kampanj i Afrika, Västafrika, i Guinea och min kollega Lina Koka från Bottnaryd eh, insåg att det, det är ösregn som kom in över fältet och som skulle köra hem alla människor så att de förlorat helt kampanjmöte, det måste bara stoppas. Och det började ösregna och folk sprang iväg och gömde sig under träd och hon insåg, snälla om vi har bara fyra kvällar på oss, vi måste få stopp på det regnet. Så hon går ut och ställer sig med lyfta händer och står bara och det skvalar ner över henne, det rinner över hela henne, hon är dyblöt, men hon står bara där med lyfta händer och bjuder i Jesu namn regnet upphör och smack slutade regna. Och ut kommer folket jublande, eh, de flesta muslimer och förstår att vi tjänar den stora, levande och ende riktiga guden som finns, den allsmäktige guden. Halleluja! Ja, och så var det då trons eh, nådegåva. Eh, Trons gåva eh, är eh, jag inte helt eh, eh, hemma med. Om det är den som slår till när vi får tro för något. Eller om det rent av är att vi alltid tror på Jesus och Gud. Jag, jag vill bara sända in den delningen där. För eh, det är ganska fantastiskt att vi tror på Gud, att vi tror på Jesus, att vi tror på Guds ord. Jag menar den här generella tron, att vi går runt i vardagarna och tror att Jesus finns. Det är ju egentligen ett mirakel i sig själv. Eh, kan det vara trons gåva? Eller är det en tro som Gud ger genom den helige Ande, när vi blir födda på nytt och så ligger den där? Mycket möjligt. Det är lite svårt tycker jag utifrån skriften att bestämma det här. Men eh, jag vill gärna ha ner det på det planet då. då. Att Gud är den som ger tro. Att tron är ingenting vi läser oss till direkt. Tron är kanske ingenting vi direkt ber fram. Utan när vi läser och när vi ber, så ger Gud tro. Så vet vi var den kommer ifrån. Den kommer inte från vår insats. Den kommer inte från vår ansträngning. Tron kommer ifrån Gud som en gåva. Och därför är det ju extra kul att det heter, Charia, tro, Pistos, det är ju helt fantastiskt, alltså nådegåvan att tro. Men det är ju också så då, på den andra sidan, att ibland har jag ju upplevt att jag får tro för det omöjliga om och bara vet att det här kommer ske. Till exempelvis så, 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 så händer det ibland när någon säger det här kommer aldrig gå, att jag bara vet inom mig att det här kommer gå och vi behöver inte vara rädda. Och då är det trons som är i funktion. Min hustru hade en period i sitt liv då hon var mycket svårt sjuk och låg länge på intensiven. Faktiskt var hon på sjukhus tio månader Opereras opererades 34 gånger. Och så gick det fel och vid en operation så, så råkade man sticka ett drän i hjärtat på min hustru och hon, medicinskt sett, dog hon. Man höll på i sju och en halv minut och gjorde HLR, alltså hjärt Det är lång tid. Eh, och så meddelade man mig då att tyvärr, vi tror inte det finns hopp för Karin mer. Eh, och ja, jag ringde upp hennes pappa, min svärfar eh, och ville förmedla det här till dem först. Vi var ju förberedda på att det kanske inte skulle gå för hon hade varit så länge på sjukhus. När jag ringer svärfar och säger nu är Karin hos Jesus i himlen. Nej, säger han då var. Hur coolt som helst. Riktigt cool östgötsk bonde. Nej, jag förstår Rikard. Jag har pratat med Jesus och... Nä, hon ska leva förstår du, Så hon. Inte alls du. <laughs> och jag fascinerades. Först tänkte jag att han var chockad. Först tänkte jag att han var... Han bara blundade, satte huvudet i sand. Men så kände jag på rösten. Nej, det här är trons nådegåva. Och jag blev så lycklig. Och även om jag fick vänta över en och en halv timme innan beskedet kom till mig. Vi räddade henne, hon klarade det. Eh, och man hade då också gjort eh, scanning av hennes hjärna, för man trodde att hon hade fått stora hjärnskador åtminstone. Och det hade hon inte fått, i den grad som de trodde i alla fall. Eh, så jag fick vänta länge, men hela den perioden bars jag fram av en otrolig salig glädje. För att svärfar blev välsignad med trons nådegåva. Fascinerande. Han fick gåvan och jag fick uppleva betjäningen av det och fick frid och stor glädje och en ro in i mitt liv. Och ibland när jag ska be för sjuka, då är det som att jag bara vet. Nu kommer undret ske. Men jag väljer att inte lova det. För det är ändå så att vi är bara människor och Gud är Gud och det är han som helar. Det är inte vi som har fått tron så mycket att vi kan hela. Det är Gud som helar, sök inget annat. Så därför så uttalar jag mig inte så mycket om säkerheten, men ibland är jag bara helt säker på det och det är trons gåva. Det händer också att jag ibland får tro för att förstå andra språk och då är det inte albanska... Ibland när vi står i, i, i märkliga situationer på missionsresor. Jag har ju varit i 50 länder och förkunnat evangeliet. Och självklart ibland händer det saker. Och, och, och ofta då när man också står på scenen och någon berättar om ett mirakel. Och tolken tror inte på det och bara står där helt perplex och vet inte vad han ska säga. Och, och folket blir förvirrade eftersom vi inte berättar om det som har hänt och så vidare. Då händer det flera gånger att jag vet vad personen har sagt. Ord för ord. Jag får tro för vad som har sagts och jag får tro för att jag förstår det. Och så brukar Det har hänt några gånger till och med att jag berättar om miraklet som har skett. Och tolken står och säger, hur visste du det? Jag fick tro för det, att det var det här som förmedlades. För den heliga Ande gör inga fel, den heliga Ande är 100% rätt, han är perfekt. Och när det då landar, den här sköna vissheten och tron, ja då sker det. Jag minns när jag gick på bibelskola och bara visste till hela mitt väsen att jag skulle nå onådda folkgrupper. Alltså när jag tänkte den tanken så visste jag inte ens var de bodde, jag visste inte vilka språk de talade, jag visste inte hur jag skulle få tag på pengar till det. Men nu har jag lagt 35 år av mitt liv sedan dess och jag kommer hela tiden till nya onådda folkgrupper. Om bara några veckor så reser jag till ett stackars onått folkgrupp på en ö i Indonesien som heter Banka Belitung. De har varit helt bortglömda av kristna på Indonesien men Gud har lett gå ut mission och våra medarbetare dit. Och jag ska resa dit och jag har alltså tro redan nu för att Gud kommer att göra så att de tar emot honom, tar emot Jesus, tar emot frälsningen och blir Guds barn. Det är fascinerande. Så var frimodig i att använda kraftgärningarnas gåva och trons gåva.